Hej, välkomna till en helt ny video. Idag har jag gjort ett nytt hus i Bloxburg. Och jag har också gjort en ny gubbe. Och den ser ut så här. Den här kommer jag ha under sommaren. Men nu tycker jag att vi ska vända oss om och visa mitt nya hus. Och det här, det är en skylt. Ja, det var allt för den här videon. Det var bara en skylt. Nej, jag skämtar nu. Det här är mitt nya hus. I Roblox Bloxburg. Eller Bloxbröd. Men nu tycker jag att vi kan börja med att vi har ett Muminhus. Här är ett växthus i Muminhuset som är, alltså, jag ville bara hitta på något. Bara för jag ville. Här är ett bord. Och här är det en ugn. Och här är en diskmaskin. Och sen är det ett tak. Så det är inte klart. Alltså jag tänkte bara med den där att jag ska kategorera vilket jag ska liksom. Alltså kök, middagsbord och sånt. Och sen så har jag bilar. Som man kan ta av taket på. Och boom, boom, köra runt. Och sen så har jag då. Det här är då själva huset. Här är en liten snögubbe. Och en tomte, Bert och Pert. Och här står det Blocks. Och sen så har jag en snögubbe. Nej, här är tomte. Och sen så lite snöbollar och sånt. Och sen, nej, vi ska inte gå in. Sen här så har jag en liten, ja, jacuzzi-grej. Så här kan man titta. Och sätta på musik. Men jag tänker att vi ska. Så vi stänger av dem. Sen har jag en elgrej. Och sen så har jag ett litet hemligt rum. Och den leder hit. Och nu kommer ni se lite av huset. Så här är min studio. Den där visar mig. Toaletten. Och så öppnar vi dörren. Så ingen ser nämligen att det är ett hemligt rum. Och sen så har jag en dörr där. Och här har jag ett litet kök under trappan. Ugn och kylskåp och sånt. Och det är här jag ofta kommer vara. Alltså bo och sånt. Och här är ett bord. Och sen här så är det då min studio. Jag ska bara stänga ner. Här är min studio då. Det är en säng. Lite kläder och sånt. Läskkolla, nej, läskkyl, popcornmaskin, minikyl och glassmaskin. Och här kommer jag spela och göra en massa videos. Här är välkomna till en helt ny video. Och varför sitter jag med armarna sådär? Men, och sen, här kommer jag redigera mina videos. Där redigerar jag, här spelar jag. Och ja, det var typ allt för mitt rum. Nu går uppåt och här är ett badrum. Ser du här? Några fönster. Så man kan se på Muminhuset. Och sen ett. Ja, lite gym där man kan boxa och springa. Och sen så har jag en liten balkong med en fåtölj. Jag hade inte råd med så mycket mer. Behöver jag bara 36 kronor. Men sen så kan vi hoppa ner här. Så har jag en fotbollsplan. Som man kan göra här på hotellmål. Då kan man göra. Nej, vänta. Vi kör om. Så! Vi kör igen. Nej, och sen så måste jag skjuta mål igen för att göra det. Här. Så! Och den sista. Det är stolpe! Och sen så har jag en liten backe här med små hinder och sånt. Och sen så kan man gå upp här och åka. Så om jag vill ha det så kan jag sen. Fel. Typ här. Så kan man åka. Och man ska försöka komma här på den gröna. Och nu kommer jag på den och den.
det finns ett hinder här med pepparkakor. Så det blir lite svårare. Och sen så är det en massa julgrejer. Det är en massa julbuskar och lite sånt. Snögrejer och sånt. Och det är såklart för att det är en liten julområde här. Och sen lite julträd och sånt. Och här är lite mer sommarområde. Eller ja, vi kan gå här. För här är en dörr och då kommer man hit. Så är det första man ser är då en pool. Som man kan bada i. Man kan Bertil. Väldigt nice. Och juni boomy grejen får heta macapäfjongelång, korvsåsgrisemojsen och en badboll som heter badboll och en solgrej som heter korken. Och ja, de är ganska jobbiga bara för de åker runt väldigt mycket. Och det är det här, alltså hela poolen ingår förutom de här badgrejerna då. Alltså trappan, stegen, allting ingår. Sen så en högtalare här, liten hink. Det här är då en liten strand. Och här är en sån här grej man kan... Ja, den här jag visade i min video så man kan plocka upp skräp. En liten grill med två högtalare. Grejer här som man kan ha sola. Och ja, så kan man ha dem, fälla in dem och fälla ut dem. Och sen så har jag några kaktusar, några badleksak. Sen så har jag några hinkar och spade och sånt man kan leka med. Och det var typ allt för mitt hus. Ja, den här svävar. Och det var allt för den här ganska korta videon. Jag ville bara visa att jag har gjort ett nytt hus. Så jag kommer bo i ganska väldigt ofta. Det här är typ mitt originalhus som jag kommer bo i. Och lite snögubbar och fotbollsplan. Och liksom så här är det då. Och ja, kolla min granne. Och det var allt för den här videon. Vi ses. Jo, i nästa video. Hej då! Ja, hej då.